menge på sig gitarren. Bob Lander. Och titta vem som pillar på förstärkan. Med lite rör och lite lampor. Signatur. Bo Winberg! Och så från Arvika. Den snabbaste gitarristen vi vet och vi har. Ralf Nilsson. Och så han, Nallebjörnen. Det är kul just att bli liknad med ett snällt, fint, litet djur när man vill vara någon gång... En tiger. Ja, kallrallare, lite farlig vill man ju vara. Mina vänner, Stefan Eriksson. Och så, hemmasonen. Som har lyft bandet upp till rymdnivå. Fredrik Oskarsson! All right! Mina vänner, här är de! The Spottiks! All right!
Hallå, hallå, är det? Lite man som man undrar vad sjunger här vore kul. Där ute hör jag mig. Här hör jag inte mig. Nu hör jag mig lite mer. Tack! Och du har ändå två lådor. Thank you.
Bo Fredrik Winberg var det som spelte på sin gitarr. Nu ska jag brukar säga att Långedrags egen Perry Como. Ba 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 o mo mao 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 ba ba o mo mao. Thank you.
på Svinberg. Ja, vad han heter, det vet hon aldrig, tror jag. Jag har säkert inte. Nu är det ju så att vi har hört en hel del av vår repertoar här. En del timmar, om man säger så. Och dessvärre så har ju alla banden spelat vår repertoar. Så vi har inget kvar. Vi tänkte att kanske Stefan kunde sjunga några Frank Sinatra-låtar. Självklart. I got your machine. I'm in the mood for love, simply because I love you. Ja, vi har bland annat hört Moonshot och den har tyvärr alla missuppfattat. Så här. Himla checka solo från Ralf Nilsson på gitarr. Fire!
Den lille pojken med de kvicka, snabba fingrarna. Lite mer här framme, tack. Thank you.
Well, you wake up in the morning, boys. You hear the ding dong ring. Then you look upon the devil, boy. You see the same bum thing. You find the food up on the table, boy. There's no pork up in the pan. But if you say a thing about it, man, if you do, fattar du? Fattar du? You get in trouble with the man. Special, shine the symbol of a light on me. Oh, there comes Miss Lucy. How in the world would you know? I can tell by the apron and the clothes that she wore, and a brand on her shoulder, a piece of paper in her hand. She's gonna try to see the water to try to free a man. Midnight special, shine this light on me. Let the midnight special shine this ever love a light on me. Better go right, and you better not give it, boy, and you better not fight, cause the sherry will grab you, and his voice will pull you down, and just before you know it, you better cherry bound. Midnight special, shine a light on me. Let the midnight special shine a symbol of a light on me. Midnight special, shine a light on me. Oh, let the midnight special shine a symbol of a light on me.
Då bor vi. Tumbleweed. Ni vet vad en tumbleweed är i Amerika. Det är de här bollarna som rullar i öknen. Dock jag är Raffi. I ain't nobody gonna
gonna put me out. There ain't nobody gonna make me do. I'm a sweet little Lisa Doe. There ain't nobody gonna make me sing. Make me do the wrong damn thing. I suck in my head in a cobra street. Like a sweet little Lisa Doe. Oh, sweet little Lisa. Oh, sweet little Lisa. Wabash Cannibal! Thank you.
call. Won't you, Kansas City, Kansas City, here I come. I got some crazy little women here, I'm gonna get me some. Gonna be straight out of corner, out of corner, dressed in and white. But if I have to walk, I'm going back just the same. I'm going Kansas City, Kansas City, here I come. I got some crazy little women there, I'm gonna get me one. Train. If I have to walk, I'm going back just the same. I'm going to Kansas City, Kansas City, here I come. I got some crazy little women there, and I'm gonna get me one. I got some crazy. We'll be right back.
Aspen är tjusigans. Och nu... tänkte vi avsluta, som vi alltid gör, en himla käck låt som heter... Vad heter den nu? Och nej. Vi tar väl... Highway to Hell. Ja, det är det faktiskt, kan man säga, med Rörelse och allt. Här går vi. Sika gubbar. Först ska ni ha diplom. Ja. Här står jag med 5 diplom till The Spotics. Men Ove Johansson. Det är klart vi ska komma in. Ja. Så lätt ska de inte komma undan. Eller hur, Ove? Ska du dela ut dem? Nej, det tar tid när jag blivit av med dem här. The Spotics, mina vänner. Vill ni inte höra mer? Eller räcker det så här? Räcker det så här? Vill vi ha ett extra nummer? Ove, nu kommer de igen. Nej, men nu har ju våran Bosse Karlsson stått här hela kvällen och delat ut diplom till alla goa grupper. Och då tycker vi ju från fanklubben att vem är mer värd än du än ett diplom? Eller Ove Johansson, fantastisk kille som driver det här vidare efter Reino, och det är vi många som är glada för. Ove, nu ska vi avsluta årets spottningsfestival. Hur vill du göra det? Får jag bara säga några ord? Jag vill tacka alla er som har kommit och hoppas ni tillsammans med mig har fått uppleva en kanondag fylld av god musik, skickliga musikanter
och musik som ligger nära hjärtat. Inte minst det vi hörde här på slutet. Jag tackar alla er som har kommit och alla er som är med och stöder oss i fanklubben. Men kanske vill jag rikta ett särskilt stort tack till hela medarbetarstaben som har rott detta i land. Det är inte rätt att nämna något namn före den andra då, utan alla de som har varit med och kämpat och drivit och slitit hela dagen. Och ni vet ju alla att allt detta är ju ideellt. Det finns ingen som har någon ersättning för någonting vi gör, utan vi gör det med glatt hjärta för vi tycker om denna musiken, vi tycker om atmosfären, vi tycker om gemenskapen med er och med banden. Så tusen tack ifrån klubben till alla medarbetare. Ingen nämnd och ingen glömd. Och tack alla ni. Och tack Bosse. Tack Ove Johansson. De tycker om allihop. Publiken framförallt. Ni ska ha stort tack. Applådera er själva nu. Herregud. Sen 1:30. Och de tycker om medlemsavgifter. Det vet jag. Innan vi nu får höra extra numret, mina vänner, så ska diplomen ut. Först Ralf Nilsson. Ja, du ska också få. Stefan Eriksson. Och så, herregud, våran egen Lerumskille. Fredrik Oskarsson! Mina vänner, det är två kvar. De är gamla, de är slitna. De gör så gott de kan. Och det är ju inte klokt att det blir ett sånt resultat. Va? Man tror det knappt, men här står han. Bob Länder. Stora blå! Åh, vad många tjejer blir avundsjuka på mig. Genom alla år. Sen är det ju killar också. Sen är det mannen som är skyldig till allt detta som vi har hållit på med nu sedan 1:30 på dagen. Och ja, nu är hon snart 1:30 på natten. All denna musik som har präglat oss sedan 60-talet, kan ni fatta att han fortfarande är still going strong och på gott humör och god är han. Bosse Wiberg! Fantastiskt! Och mina vänner, med detta så ber vi att få tacka er för att ni har varit med oss. Fantastiskt! Detta måste vara den bästa publik som finns. Det kan inte finnas något bättre. Jag är helt övertygad. Tack kära vänner! Vi får ett extra nummer med The Spotniks och säger godnatt! All right! We'll be right back.
Spottis! Tack så hjärtligt, mina vänner! Ta det nu vackert och ja, det där att bry sig om varandra, det gör ju inte ont. Gör det. Jag tror att fiket är öppet, det kanske finns en macka kvar. Tack för att du har varit med oss. Ha det så bra. Glöm inte medlemsavgiften. Tack så hjärtligt.